Alltså mitt bästa sätt att vakna är ju så här. Alarm som är satt mycket tidigare än vad jag skulle gå upp. Så att jag hinner snosa en eller två gånger. Vakna. Kunna titta på mobilen ett tag för att liksom så här morna mig. Och då har jag liksom en bättre morgon. Men det går inte att titta på mobilen. Oh, dagens Silas problem. För wifi räcker inte till sängen. Så jag kan inte måna mig ordentligt. Så jag helt förstår. Jag är faktiskt ganska hungrig också. Jag ska bara vänta på att Sebbe ska klä på sig så att vi kan gå och äta frukost. Här är dagens frukost. Idag så testar jag faktiskt plättorna och så tar jag Nutella och banan till. Vi ser om det är gott. Och jag testar en annan kaffe. Det här var kaffekräm eller någonting. Jag vet inte. Ja, du kan ta nycklar med dig. Nej, det tänkte jag inte. Då har du ingen ström. Nej, just det. Nej, ta inte nycklar med dig. Jag och Sebbe är ju lite olika så här. Att jag tror nog aldrig någonsin han typ blir rastlös. Medans det blir jag. Så han var jättetrött och så här. Och ville typ bara chilla. Men jag har legat och chillat typ i 40 minuter nu. Och jag pallar inte mer. Så jag tog på mig. Så tänkte jag att jag ska ta en liten promenad och bara kolla lite runt här. Jag har aldrig testat att gå ner i den här gatan, så tänker jag göra det. Kolla så himla kristallklart vattnet är. Och här borta här var typ som en liten hamnpir-grej. Jag tänkte jag kan gå ut där och titta. Det blåser ju så extremt mycket så jag vet inte riktigt hur mycket ni hör mig. Men det här var faktiskt jättefint. Man ser mycket också, man har liksom så här utsikt över hela byn här bak. Kolla bananerna. Så coolt. Här framme tänkte jag att jag skulle gå in och kolla i den här lilla butiken. Jag köper alltid en magnet när jag är på resor. Så det ska jag göra denna gången också. Jag behöver bara välja vilken jag vill ha. Jag är lite sugen på typ en sån här sköldpadda. Like no, thank you. Thank you very much. Thank you. Have a nice day. You too. Så nu har jag tagit en liten tur. Och jag köpte den där sköldpaddan ju. Så nu är magnet inhandlat. Så jag har ett litet minne från den resan. Jag svettar så himla mycket. Det är jättevarmt idag. Men klockan börjar närma sig 12:30 nu. Och det är då lunchen öppnar. Jag börjar bli lite småhungrig. Så jag är på väg tillbaks till Sebbe. Så ska vi ta och gå och äta lunch tillsammans.
här är dagens lunch. Jag tog typ lite blandad sallad, lite ägg, tzatziki, bröd. Vad tog du? Pizza, vitlöksbröd, pasta carbonara. Det var dina kyckling med triakosås. Mm, gott. Jag har tagit lite glass. Den här har jag inte testat innan. Karamell. Sen bananen, den är jättegod. Och choklad. Kvällens middag och Sebbes tallrik. Vi ska bara dricka varsin drink. Sen så ska vi gå bort till minigolfen. Alltså det ser helt annorlunda ut här på kvällen. Vi trodde typ det här stället var så här totalt stängt och nerlagt. Och så här på kvällen är jag jätteöppet. Oh! Nästa hole in one. Det sista hålet nu. Oh, det var nära du. Vi tänkte ju så här typ att vi blev lite skammade för att den där banan var inte alls lång. Men de hade så här extra pris som man kan köpa till de här 18 banorna. Så det ska vi göra för vi har massa mynt. Så vi tänker att vi gör av med. Jag råkade skjuta ner bollen i bassängen där i. Så Sebbe fick ta med klubban och jag fick så hänga ut och ta bollen och nu är jag helt blöt. Nu är det sista hålet på den här banan. Sebbe vann garanterat. 2, 3, 6. Jag fick 80, Sebbe fick 60. Är du nöjd? Jag är nöjd. Första banan spelade vi lika. Ja. Sen blev jag skitdålig. Nu har vi spelat färdigt golfen. Det var jättekul. Jag rekommenderar att göra det om ni är här. Gott! Vi ska bara köpa lite vatten. Vi har så här fått tänka om lite i vår planering, hur vi vill lägga upp våra dagar. För att egentligen så hade vi tänkt att vi skulle så här åka på den här båtturen imorgon. Men de vi så här tänkte åka med, jag tänkte att vi skulle boka det online, men det var inga platser. Och så gick vi dit där idag och det kändes typ inte så bra, så att vi tänkte att vi skulle hyra eller boka med dem som vi hyrde de här fyrhjulingarna med.
För att det verkar lite mer typ seriöst. Och, alltså de pratade engelska och sånt här. Och det var typ mer fokus på typ polska på det här andra. Och det är inte så intressant för oss för att vi kan inte polska. Så det känns som det är bättre att boka med de andra. Och sen var vi som sagt nöjda med det vi hört innan. Så varför inte? Så vi tänkte vi ska gå dit och prata med henne i morgon. Och sen vi kan boka det till tisdag. Och sen imorgon så tror vi att vi ska åka in till Sakuntos stad. För jag sa ju att vi skulle egentligen ha gjort det idag. Och sa jag att vi typ inte var intresserade av det längre. Men vi har typ ändrat oss. Vi vill nog göra det ändå. Och jag är redan rädd för den här båtturen. Alltså jag ser inte fram emot det. Och sen sa jag vill ju göra det för att det är en kul grej. Men jag vill verkligen inte åka båt. Jag är livrädd. Senast jag åkte en sån här båt. Det var när jag var på Malta och jag fick typ 4 panikattacker och dog nästan. Ja. Så inte så jättetaggad på det. Men det är nog det söndag. Vi åker hem på onsdag förmiddag typ. Så alltså, vi hinner inte göra någonting på onsdagen utan det är typ äta frukost och sen så vänta på att transfern ska komma och åka till flygplatsen. Så vi har egentligen bara imorgon och tisdag kvar som är liksom heldagar. Ni vet när vi var ute och körde med fyrhjulingen. Alltså jag glömde helt bort att smörja in mina ben. Jag smörjde bara in ovankroppen och var jättenoga liksom så här under dagen och sånt. Men jag smörjde inte in benen en endaste gång och det var så jävla dumt. Så här såg mina ben ut. Alltså jag är helt bränd och det gör jätteont. Liksom kolla på det här. Alltså jag har aldrig bränt mig så här mycket hela mitt liv. Alltså så här för jag har ju verkligen varit en sån här person som har solat hela tiden och varit jättebrun alltid. Innan jag insåg hur farligt det är med solen. Och sen de senaste typ 6 åren eller någonting så har jag inte solat överhuvudtaget och verkligen varit så här jättenoga med SPF och jag har inte, alltså om jag har varit ute i solen är jag jättenoga med att sitta i skugga och jag ligger absolut inte ute och solar och sånt här. Och liksom är noga med att ha täckande kläder och sånt. Men jag glömde helt bort när vi åkte de jävla fyrhjulingarna. Så nu har jag bränt mig som satan. Och sen, ännu en sak som också är asjobbigt. Jag har fått ett myggbett under foten. Och det kliar så jävla mycket men jag kan ju inte klia för då kittlar jag mig under foten. Och det ja. Och sen har jag också fått massa myggbett på tårna typ och det kliar också så satan. Men det är inte så farliga myggbett, alltså det är fortfarande bara så här små myggbett för jag har fått ganska många. Men hemma i Sverige så fick jag ju ett, kan man säga, här på benet, ni ser där det är lite mörkt. Och det blev alltså världens bula, det svullade upp. Som fan, jag hade en stor jävla bula ut på benet ju. Och sen råkade, jag kliade på det. Och så blir det infekterat och skit och sen blir det ett jättestort märke nu. Men det var ju 1000 gånger värre, så har ju inte några av dessa betten blivit. Men det får faktiskt vara allt för denna vloggen. Lämna jättegärna en kommentar om ni tycker om att titta på de här resevloggarna. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg. Hej då!